och välkommen till Fråga LG. Jag heter Sofie Hedman och idag har vi en ångande färsk fråga. Vi har skickat ut Pernilla på stan för att ta reda på mer. Då skulle jag vilja fråga, vad tänker du på om jag säger LGs True Steam? LGs True Stream? Nej, det går jag vet. Det kan jag inte svara på. Ingen gissning? True Steam? Nej, det måste vara en uppdelning. Nej, jag kan inte. Vi kan inte. Ja, det är ju inte helt lätt det där. Först och främst så vill jag att jag rättar till uttalet. Det heter inte True Stream utan det heter True Steam. Och vi pratar just om ånga. Och varför ånga är så bra är för att det tränger mycket djupare in i kläderna och det tar bort fläckar på ett helt annat sätt än om du bara använder vanligt vatten. Det är dessutom mycket mer skonsamt mot dina kläder. Om man jämför en vanlig ångtvättmaskin mot LGs True Steam så är skillnaden att vi har vår ånga i en separat behållare. Vilket gör att ångan blir mycket mer koncentrerad och går mycket djupare in i kläderna. Säg att du också har kläder som kanske inte är lika smutsiga. Du kanske bara har haft kavajen en dag på kontoret eller en blus. Vad du gör då är att du använder LGs kortångprogram. Det här tar bara 20 minuter och efteråt så är kläderna nya och fräscha igen. Det var allt vi hade idag. Jag heter Sofie Hedman och du kollar på Fråga LG.